Hejsan och välkommen till ett nytt avsnitt av Barnen har TV:n, så en YouTube-show för dig som sitter med kanske din lilla yngsta i knät och har babblarna framför dig och du känner nej, faktiskt shit, jag orkar inte se det här en gång till. Bo bo bo, du bara nej. Jag vill titta på någonting annat. Så du smygkollar på någonting på mobilen bakom, eller som du kanske bara vill tänka en vuxen tanke eller tänka på någonting annat en stund i dessa tider. Då är den här serien för dig. Det finns massor av avsnitt på kanalen. Christian Hedlund heter jag. Varmt välkommen. Det här är första avsnittet av min genomspelning av A Short Hike. En mysig promenad. På typ 2 meters avstånd från dina nära naturligtvis. Det är så det ska vara nu så här våren 2020. Jag är så inne. Jag är så i tiden. Jag vet inte mer än att det här är ett mysigt spel. Och det passar ju perfekt i den här serien, så vi kör väl igång, eller hur? New game. I never get tired of this view. Claire? You're gonna have a great time here this summer. I think. It'll be good to get away from the city. And take a break from everything else going on. Whew, word. Are you still awake? Maybe. Hold on a little longer. We're almost at the ferry. Mysigt. Vem är jag då? Och vad pixligt det är! Enormt pixligt! Väldigt mysigt, men också väldigt pixligt. Känns som ett typ PlayStation 1-spel. Det gör sig säkert fantastiskt bra på mobilskärmen. Om du tittar där. Hey, how's it going? I haven't seen you all day. So you said you're Claire? Fogan Claire? You've been busy? Kinda. Well, not really. I've just been waiting around for a call. Well, there's your problem. There's no reception out here. Wait. What? Yeah, I mean, pretty much no reception. You might be able to... reception. You might be able to get some at Hawk Peak. Oh. Yeah, I guess. That's pretty far, isn't it? It's not that far. We've all made the trek before. I figured you would have gone already. Oh. Yeah. I've been meaning to go, but I just haven't gotten around to it yet. Well, today's a good day as any. Just take White Beach Trail and head north at the fork. White Beach Trail, north at the fork. Then follow the signs from the signs for Hawk Peak. No problem. Okay. Så norr ska vi gå. Jag måste bara utforska lite. Så nu stod jag ju lite nära min fågelkompis där för att vara... Åh, ett litet sandslott. Och vad är det här för något? Hurray! Hoppas jag inte kommer upp någon sjöjungfru nu och ger mig skäll. Tack så mycket mina betalmedlemmar för att det står ut med det! Om inte annat hittar jag en vän på vägen kanske. Märks att jag är skådespelare och har jobbat med det alldeles för länge. Jag går in och kissar i skogen bara innan jag går. Så. Aldrig bes ut på trek utan att ha kissat i skogen. Vad står det här då? White Coast Trail. Ranger's Cabin. Okej. Oh, en fågel! Kan jag flyga? Vänta. Wow, hey, did you know? You can hold A while running to glide through... Of course. Everyone knows that. Why do you ask? I don't know. I just had a feeling you might want to know. Okay.
Nej, men titta. I'm like a bad, I like the... Nelly Furtado. Oj, det var, ett, var det en krona var det? Jag hann tyvärr trycka bort. Det var ju lite dumt. Men du, det här är lite... du märker kanske att målgruppen för min... Jag har ju märkt att... jag har ju lyckats med den här serien att få upp min procenten kvinnliga tittare på kanalen. Vilket jag är jätteglad för. Den har aldrig varit så hög som den är nu. Det är 18% förra månaden, vilket är... Och ni är åldern 25-44. 60% av er i alla fall. Så att min Nelly Furtado-referens var ju... Ja, nu är den ju söndersågad för att jag har analyserat sönder den. Så hej, ska vi glida ner till stranden? Bokstavligen. I'm like a bird. Det där var väldigt mysigt. Oh. Den typen av ljud som vi behöver just nu. Hey, go! Find me 15 gels! What? Why? I want them. Yeah, but why? It's a secret. Keep it secret. Keep it safe. Okay. I keep an eye out. Keep both eyes out, please. Jag gillar det här. Pinne! Kan jag slå någon med pinnen? Ja, det kan jag. Spring omkring som jag när jag var liten och trodde att jag lekte turtles, gjorde jag. Lekte mycket, turtles var ju mina stora favoriter som jag lekte. För att alla andra, majoriteten av alla andra, i alla fall på min tid, jag är uppväxt. Alltså jag är född 84, så jag är uppväxt i princip på 80- och 90-talet. Och alla superhjältar på den tiden var ju vita män som var väldigt svårt för en liten brun pojke att identifiera sig med. Men på med Turtles kunde vi alla kompisar leka på samma villkor. Oj! Ranger's Cabin. White Coast Train. Let me in! Och det här var ju mysigt. Musik också. Vad är det där för något? Pengar. Ska slå fisken. Är inte det här spelet som vi inte förtjänar just nu, men som vi som vi behöver. Jävla högt ljudet. Ja, men du då? Hey Claire, how's the day treating ya? Well, I'm just getting out of the house now. Ah, it's one of those kind of days. Yeah, I've been kinda quarantined, caught up in my head all morning. Hmm. Would you say you feel lost and directionless? Aren't we all in these trying times? Maybe. Well, I got just the thing for you. Take this. You found a compass. Use it. To use it, press Y to open your inventory. Then select it from the items menu. Oh, thanks. This should come in handy. Happy hiking. So E. Compass tells you which way is north. Show. Ja, men titta. Och vad är det här då? Shells, cell phone. Coins, it's money. Great for buying stuff and feeling secure. Också sjukt true i dessa tider. Oh, jag passar på att skicka ett tack till alla nya medlemmar på kanalen. För jag har ju sagt det, alltså jag jobbar ju som kulturarbetare. Jag är ju röstskådespelare om du inte visste det. Jag har gjort rösten till bland annat Sonic, svenska rösten till Sonic i Sonic-filmen. Och Sasu i nya rebooten eller remaken av Lejonkungen, bland annat. Men kulturbranschen, den slår ju hårt, så att jag försöker ju göra allt jag kan för att få min familj att klara sig. Och det går bra, som tur är så har min fru jobb. Men allting är så osäkert just nu, så att ni som är betalmedlemmar och bjuder mig på en alkoholfri Heineken per månad, det betyder jättemycket för mig. Tack så jättemycket. Money! Det här är en skattkista, hörru. Den tänker jag åka till.
Oj, oj, oj. Manne. Men North är ju... North är ju inte hitåt. Så... Vi ska väl gå North, eller hur? Nolan North. Det här blir en av de finaste kommentarerna jag har fått i alla fall. Som så här, Sveriges svar på Nolan North. Hawk Peak Trail. White Coast Trail. Visitor Center. Där nere sitter en groda i ledsen. Men jag tänker gå till pengarna först. Vem vill ha vänner i dessa tider? Vi ska ändå hålla oss på fysisk distansering. Så. Åh! Money! Nej, seashell! Är det här stigen? Ja, här. Så norr... Det var länge sedan det var jag höll i en kompass. En riktig kompass, alltså. Alltså en riktig, riktig. Inte så här i telefonen, utan en riktig sån där orienteringskompass. Det har jag nog inte hållit i på... Hmm. I was planning on hiking to Hawk Peak, but the path suddenly got... Path. Hörde du? Min britt-tix kom fram. Path. The path suddenly got really steep. Do you think it's climbable? Well, it would be if I had a golden feather. Apparently they sell them at the visitor center. Okej, så jag kommer inte upp här. Jag behöver en guldfjäder. Då så. Visitor center stod väl på skylten här nere, va? Whee! Och det här var ju lugnt och fridsamt. Åh! Sluta aldrig, snälla. Vi pratar med gronarna. Hey dude. What's happening? You know. Just jamming out on the beach. Building sandcastles and whatnot. Sounds like a good time. You know it. Can I borrow your shovel? See you later. Can I borrow? Sorry, bud. I need for sandcastle construction. Isn't it a little big for that? Yeah, but. That's just how shovels are. You can get smaller ones. Ones made for sandcastles. What? Sounds fake. But if you can show me one, I'll be glad to trade. Ooh! Hey, Nosani. Hi there. What are you up to today? I'm hiking up Hawk Peak. That's a tough hike, you know. You'll need to learn to rock climb to make it up to the top. Why not join our rock climbing club? It's just the two of you? Hey! The Rock Climbers Association has hundreds of members spanning over 35 countries worldwide. Hundreds of members growing and refining the art of rock climbing. Pushing the craft to its absolute limit and beyond. If it's just the two of you, like, here? What of it? Listen, kid. Climbing ain't for the weak of heart. Most people don't have what it takes. It's not really that bad. So anyway, you want to join the club of the Climbers Club? Sure. Great. We've got our third member. Not third! Just another drop in the hundreds worldwide. Alright. Anyway, so first things first. You got a golden feather? Oh, not yet. You can't climb without one. But you can buy them at the visitor center. They should be pretty cheap. Come back when you bought one. Okej, så den här guldfjärden verkar i alla fall vara... Den stora grejen här. Hej, Croc. I've heard some rumors. Do you like rumors? Hi, Dabble. Okay, hear me out. Jim just bought a metal detector. He was running around yesterday looking for stuff around the island. It was going nutso. Seems like there's stuff buried all over the island. What kind of stuff? I don't know. Metal stuff. Jag gillar redan manuset och känslan i det här. Väldigt mysigt. Oh, det är som att jag blåser ner i vattnet. Jag kan tänka mig att så här
Jag har aldrig varit fast för Animal Crossing. På grund av den barnsliga stilen. Och här kan jag köpa lite av den här mjuka stilen. Just för... Men det är nog inget spel jag skulle spela kanske för mig själv. I den här serien passar det bra. Men jag får en känsla av att det kanske är lite Animal Crossing-känsla på det här. Ska jag springa omkring här och slå saker med pen? Oh! Var är vi på väg nu? Vi försöker ta oss... Visitor Center där. Honk Big Trail, vad bra. Då är jag på väg åt rätt håll. Vi pratar med... This guy! Welcome to Honk Peak Provincial Park. Honk Peak Provincial. Enjoy a scenic trek to Outland Point or follow Honk Peak Trail up to the highest point of the in the province. Although this island is known for its titular mountain peak, it is also home to a number of beautiful beaches and forests. Beaches and forests. Did you know? The infamous local dish, strawberries and toast, was invented here at Hop Peak. Please join us at 5 p.m. to enjoy a delicious serving of the historical dish. Oh, let's get caught. Howdy! How can I help you? I heard you sell golden feathers here. Ah, we do. You can buy one for 40 coins. Har jag 40? Jag har 40. I'll take it. What else do you sell? We also sell provincial park merchandise. We're kind of low on stock, but that's good, actually. It's been a busy season. Provincial parks must be trending or something. It's possible. Anyway, we only have one hat left. It costs 100 coins. Nah, I'll pass. Okay. Howdy, what's up? Can I buy a golden feather? Sure, here you go. Awesome. You found a golden feather. Let me explain how they work. If you press A while in mid-air, you can flap your wings for a double jump. But that's not all. Make your hair look some Herman Toothrot from Escape from Monkey Island. Escape from Monkey Island, det vill säga Monkey Island 4, var det va? Ja, det blir det. To climb a wall, push against it and hold A. The more golden feathers you have, the more you'll be able to climb and fly. Have fun out now. Så, dubbel, woo, dubbel. Welcome to Honk Peak. Nej, men det var inte det jag skulle göra. Okej, så blir jag... Okej, så jag är röd när jag har en fjäder. Så, wee! Titta, där är en till. Hur kommer jag dit då? Titta! You found a golden feather. Titta, då kan jag dubbelhoppa i... I love this. Okej, jag är kär. Wee! Det här var ju väldigt skönt. It's gonna be a marathon race at Meteor Lake today. The competition this year is fierce. Titta! Spade! Den ska vi visa grodan. Nu går vi tillbaka till grodan direkt. Är det lika avkopplande att titta på som det är att spela? Jag hoppas det. Oh! Nej! You got a golden feather? Yep. So to get started, you can try climbing this short wall here and push against the wall and hold A. Oh, nice one. Whatever! That climb is easy. Real pros use the big wall. Oh, jag kunde inte. Jag har inte till... Vänta, vi kan göra så här. Kan vi fuska? Wow, good climbing. It was all right. So, you know you can fly and all, but your stamina will last longer if you climb places instead. Just something to keep in mind. Cool. So what's next? To Honk Peak! Oh, okay. I still need you to warm up myself, but I'll see you up there. All right. Check out this shovel I've found. It might be a little more your size. Oh, that's perfect. Let's trade. Jag förstår att min
mina dialekter som jag har gett de här karaktärerna är all over the place. Men alla låter som att hitta på Texans. Lite som Matthew McConaughey och, så, och Texas just nu. Så att jag vet inte riktigt vad det är, vad allt handlar om. Men ja, bra, hej! You found a shovel. When you want to use my shovel, press Y, open inventory and equip it. Keep it fresh. Så då kan jag teoretiskt sett equip. Ja, oh, härligt! Och där har vi en pinne. Wooden stick, not sure why I picked this up. Telefon, golden feather. Ja. Ah. Måste jag gå med den här i handen? Jag skulle vilja inte ha den. Stash, tackar. Okej. Okay. Ah, ah. Nej! Så! Okej, okay, nu öppnades det ju upp väldigt mycket mys här. Här har jag varit. Oh! Jag var inte beredd på. Visst var det en skatt här någonstans? Nej, okej. Okay, den är här uppe. Titta. Jag ställer mig och väntar här en stund. Blackwood Trail, Hawk Peak Trail, Visitor Center, ja. Vad vill kaninerna? Är det här någon som ska vara med i det här maratonet kanske? Hi. Hi! Are you okay? Not really. I'm supposed to run a marathon race today. Det såg jag på kläderna. But I've lost my lucky headband. I've worn it to every race I've ever run. I don't know if I could race without it. Where did you lose it? Somewhere in Blackwood Forest, I think. I could take a look for you. Really? You do that for me? Sure. It's a red headband. I can give you a reward. I could give you a pair of running shoes. Don't you need those yourself? Well, I just got sponsored by this shoe company. They gave me like 10 pairs. Wow. Congrats. Oh, thanks. But let me know if you see that red headband. Det måste vi leta. Oh, där är ett hål i marken kanske. Titta, det var det. Shit, snacka bra design när jag kan se det trots den här pixliga vyn. Kan se att det var... Tackar, de marifadu! Men inget headband här i skogen. Nej. Jag vet inte hur stor den här skogen är förvisso. Jag är i alla fall inte på väg åt det hållet jag ska. Ooh, shovel me interested. Oj, en ninja turtle! Han har ett rött! Band på sig. Weird question, but where did you get that headband? I don't know. I've had it for ages. Why? Well, I was just talking to this rabbit. She said she lost her headband somewhere in the forest. Oh, you mean Sue? Maybe. I didn't get her name. She was really worried about it, though. She said it was lucky and she needs it to race. I'm supposed to race her later today. She's so talented. I've been really looking forward to it. Hmm. What if I gave you mine? I'm pretty sure it's the same kind. Maybe she wouldn't notice? Okay. But then it wouldn't be lucky. I don't know. Just take it. See if she wants it. You found a headband. Det är roligt att en hare och en sköldpadda ska racea. Roligt. Det var charmigt. Charmigt är rätt ord. Any luck finding my headband yet? Well, I found this. That's not it. The sweat stains aren't in the right place. Ew. Where did you find this? Actually, the turtle gave it to me. They said you could have it.
They're looking forward to the race and didn't want you to miss it. What? Really? Taylor the Turtle? They're like the regional champion. This headband has to be like at least twice as lucky. Possibly even quadruple lucky. Okay. I'll take it. I'm so pumped. Take these running shoes. You found running shoes. You can hold X to run with them. However, just keep in mind that running requires golden feathers. Oh, yeah, yes, da better. Okej, man kan springa en liten bit sådär. Ja, det var ju bra. Hej, Turtle! Nej, jag gick inte att gräva. Oj! Vilken vy! Här måste jag gå och gräva någonting. Nej! Där nere ligger skatt. Mine. 44 kronor har jag. Står den här då? Meteor Lake, Hawkpeak Trail, Blackwood Trail. Ja, men så kanske vi ska röra oss mot Hawk... Aha, här är maratonmålet, eller starten. Okej, det här lär vara om de kan springa. Stenbock! Hey! Are you doing the race today? Yeah. I'm kind of busy right now. What do you want? Can I join the race? Registration and the like last month. Why does no one read the rules? You're the second person I've had to turn away today. Anyway, I gotta go. Okay. Nu vill jag gå till the right trail i alla fall. Ooh! Oj, vad är det, svårt att få perspektiv på hur högt upp i luften man är. Oj, hjälp. Där var. How's it going? Good. The fish are biting today. Cool, cool. So, is fishing hard? Nope. It's easy. I could show you if you'd like. Yeah. Here, I'll lend you my spare rod. Yay! Casting your line is pretty easy. Just press B. Okej, nu börjar det bli riktigt så här Animal Crossing feeling. Vad ska jag sända? Vad mysigt. So, what will you do now? You wait. Okay. Am I doing this right? Yep. Maybe I should cast again? You know, find a better spot? The spot is good. I saw some fish around here earlier. That's a good sign. Sometimes, you're just gonna wait. Patience is the key. Not my strong suit. Look alive! A fish is nibbling! Should I pull it up? Not yet. You gotta wait for it to bite. Now! Press B to yank it out! What do I do now? Pull back and tap B to reel it in. Come on. Hurrah! You caught a fish. Tiny common carp. 36 centimeter. Den var så här stor med andra ord. See? Easy as pie. I don't know if I'd say that. I suck at baking. I guess I mean as easy as eating pie. I can get behind that. Mysigt.
so stoked to eat breakfast. But it's already the afternoon. Tomorrow's breakfast. It's the best meal of the day. Sometimes, when I'm about to go to bed, I get so excited by the thought of it that I have trouble sleeping. Faktiskt, inte det roligt när man har något riktigt gott sådär som väntar på en. Så är det verkligen så här, men jag väntar till, jag ser fram emot, imorgon ska jag få äta det. Det är något speciellt. Det händer inte ofta, i alla fall inte mig. I alla fall inte dessa... I alla fall inte i dessa tider när man är hemma väldigt mycket i karantän och bara ser fram emot att få komma ut. Men det kan bero på mina dåliga matvanor också. Vet du vad det här låter som en sån här snare i riktig EDM-musik? Dance-musik. Så bara behövs såhär... Nej! Jag måste tajma det. Där har vi det. Och sen kommer droppet. Det är precis så som Deadmau5 jobbar också. Oj, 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 oj! Tänkte jag är tyst en stund så ska du bara få känna på hur... Ska man gå lite långsamt istället för att springa? Meteor Lake Hawk Peak Trail. Det måste vara dit då. Hawk Peak Trail, Good Creek Path, Meteor Lake. Oh, money. Ooh, a piece of candy. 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 Ooh. A piece of candy. Ooh, a piece of candy. Det här känns som att det leder till en skatt. Oj, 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 money. Ännu mer money, titta. Vad står det på den här? The Helianthus Desultantis Rubber Flower. Hawk Peak Provincial Park's official flower. This unique species blooms instantly in flash flooding conditions, inflating like a water balloon. Experience it for yourself with one of the park's communal water buckets. All buckets are property of the park. Please do not remove buckets from the park. A bucket full of water seems heavy. I don't think I could fly or climb carrying a bucket of full water. But I could probably still glide. Aha. Kan jag inte hälla med den här då? Hink med vatten. Scoop or pour. Okej. Okay. Love it! Jag kommer inte komma hela vägen dit på det. Oh, men dit kommer jag. Money! Åh, nej! Det här spelet gömmer mer saker än vad det utger sig för att göra till från början faktiskt. Vad händer här? Var det någonting här? En pinne. Och till guldfjäder. Den kan jag nog använda av. Står det här då? Hawk Peak Trail. At least 7 golden feathers are required to complete this hike. Novice hikers should consider using more. Aha! Och jag hade... Hur många fjädrar hade jag då? 4. Jag är inte ens i närheten. Hey kid! You wanna buy some golden feathers? Yeah, okay. Cool. It'll be hundreds coins per feather. But that's more than twice as much as the visitor center. Go buy feathers from them then. Maybe I will.
So you're gonna buy my feathers or what? Nope. Whatever, suit yourself. Okej, så jag behöver fler fjädrar helt enkelt. Men då går vi lite på upptäcksfärd, du och jag. Jag är snart rik som ett troll i alla fall. Nej! Vad händer om jag flyger hitåt då? Kommer jag dö nu? Åh jäkla vad långt det var ner, hörru. Där är en skatt. Okej, det var ganska högt, hörru. Vad är det här? Det här spelet öppnade upp. Det var inte alls som jag trodde. Det här är new stuff. Alltså jag trodde det var ganska en mysig promenad, men det finns ju faktiskt saker att utforska här. Det här gillar jag. Oh. Följ alltid telefonledningarna om man vill ha svar. Sa jag och fick inga svar alls. Ah. Så jag behöver hitta fjädrar helt enkelt. Treasure map! Vad har vi den då? Är det där treasure map? It's less of a map and more of a bunch of riddles. Read. It says... South of the stone tower, across the river bridge, a lonely seat sits crumbling upon the royal ridge. Mm-hmm. Huh? En fjäder! Men det här måste ju vara tornet. Nu ska vi se, vad sa kartan? South of the stone tower, across the river bridge, a lonely seat sits crumbling upon the royal ridge. Så, south. Jag har till och med fjädrar där nere, nu såg jag det. Ja, det där. Nu såg jag mätaren nere i vänstra hörnet. Jag har inte sett den förrän nu. Då är jag med. Men det ska finnas någon form av stol? Crumblin? Är det här den? Här är en... Det här ser ut som en stol. Eller hur? Så vi provar att gräva här kanske. Ja! Titta! Här är någon till maratonnisse. Hawkpeak Trail, Good Creek Path. Hörru, hund. Hej, hund. Eyo! How's the hiking treating ya? It's been nice. It's really beautiful here. I know, right? The view from the top will be so good. You're going to Hawkpeak too? Oh, no. That's too intense for me. I'm just going to Outlook Park. Will I see you there? Yeah, I'll meet you at the top. Awesome. Catch you later. Ingen aning om vad spets... Oh! Nej, vad mysigt. Väldigt charmigt. Väldigt charmigt. Det här kommer säkert komma till användning, för det finns en massa gradantal där nere. Eller i alla fall, ja, var det någon sorts koordinater. Så det där kan säkert komma till användning sen. Ja, här har jag varit. Okej, men då följer vi den här hunden. Se vad han tar vägen. Hund! Han går dit. Hawkpeak Trail. Royal Ridge. Nej, vi följer hund. Hund. Oj, vänta hund. Jag måste bara plocka upp det här skalet här. Hund.
Good Creek Path is really pretty. A long time ago, it used to branch off to Harbord Ridge. But the path was damaged in the rainstorm and they took the signs down. Mm-hmm. Vad, du vet vad du räknar. Oh, var ska du någonstans nu då? Hund? Hund! Var är du på väg, hund? Du går dit, hund. Jag följer hund. Outlook point. Ja, det var dit han ville, eller han skulle. Så att det blev väl perfekt det här. Inte alls irriterande att ha någon. Ja, just det. 2-metersregeln är det, just det. Just det, just det, just det. Jag vet att det försöker skapa eskapism när du slipper tänka på the current situation, men... Hey! Good to see you up here. Is it just me, or is it kind of epic? Yeah, it's epic. Yes! The wind in my face. It makes me feel so good. The visitor center is so tiny from up here. Oh, that reminds me. Take this. You found a treasure map. Apparently, there's some sort of treasure buried at Sid Beach. I couldn't find anything. Maybe you'll have better luck. Roligt. Nej! Should have brought some snacks. When you get to the top of the mountain, you gotta have a snack. It just seems right. Jag försökte bara komma förbi och ändå så... Så. Så missade lite konversation där. Åh, en guldfjäder. Härligt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En till så kan jag komma högre upp. Sid Beach. Var det här nere kanske? Nej. Där är ett fyrtorn som jag inte har sett. Där är en bro. Ja. Ah. Kan man bara hoppa ut här? Kastas ut. Vi provar. Kan inte gå annat än något. Nej. Kan inte gå annat än något helskott alltså. Åh, oh, det gick. Är det någon som håller på att springa? Nu fick man ju en överblick över saker och ting här. Det här var ju riktigt nice. Okej, där var maraton. Nu så. Och där är fiskan. Men Sid Beach, vad är det någonstans då? Är det här Sid Beach? Nej. Finns det någon form av karta? Nej. Vad står det här? Treasure map. Read. Which map should I read? The King's Throne, the treasure... It says... I hid my treasure from the world, but never far from reach. It rests between the mossy stones that lie upon Sid Beach. Mossiga stenar vid Sid Beach. Jag tror jag inte är här. Oh. Fast de här är inte mossiga. Jag har aldrig varit en sån här hoppa från torn. Jag tyckte alltid om att simma ut till pontoner när jag badade när jag var yngre. Men jag har aldrig varit sådär speciellt hoppa från höga höjder. Så nu gjorde jag det i den virtuella världen istället. Virtuella, förlåt. Jag har alltid sagt sen jag var liten, virtuella. Sådär. Och så har jag trott att jag hetat det sen jag, du vet, sen man var ung och oförstående. Men så när man blev liksom mind blown när jag insåg att det är inte helt så. Och man kan glida länge, hörru. Är det här Sid Beach? Nej. Sid Beach! Sid Beach! Är det här Sid Beach? Ankan! Jag snor din skatt. Är det okej? Treasure map! Trevligt. Hey, Ankan. Howdy. Hi. What you doing? Taking a break? Don't tell him I won't. Right? I won't. I don't even know who I tell. Good. I can't wait to be done today. When my shift's over, I'll be out catching me some rare fish. It's my hobby, you see. If you happen to net some fish yourself, bring them to me and I'll trade you a coin. I caught some fish already. Oh, can I take a look at them? Take a look at this. A tiny common carp. Sell. The common carp, eh? I'll give you 5 for it. Nice. Is that all? That's all for now.
Trevligt, då kan man alltså fiska och tjäna pengar. Det gillar vi. Som sagt, återigen, i denna ekonomi. Man gör vad man kan, vad som krävs. Jag hoppas innerligt att du och din familj mår bra och dina nära och kära. Det är ju verkligen tokiga tider vi är i. Nej, jag får inte med mig. Jo, jag måste hämta en hink. Så. Oj, jag kom hela vägen dit upp. Oj. Ta den där först. Vad pengar. Oh, vad är det här för hemligt? Här har vi saker att utforska tillsammans, hörru. Och nu är vi tillbaka där vi startade. Och det här var... Inte Sid Beach, eller hur? Vet du vad vi gör? Vi måste testa det här. De är ju här, fiskarna. Vi gör så här istället. Jag kanske hade för dåligt tålamod bara. Vi gör så här. Så, den får vara där. Nej! Okej, jag var för snabb. Oh, studsar på stenen. Som småbarnsförälder har man inte tålamodet att sitta så här, även fast det är det enda man vill. Så när man väl får det så säger ja, jag måste sitta ner. Nu då? Medan det finns tid. Nej! Jag har för... Ja, okej, jag är för hetsig. Ja, men nibbel. När fångar du då? Så kan jag känna i alla fall. Jag försöker ta det. Nej. Försöker ta det lugnt liksom så här, hela dagen med allt möjligt att göra med barn. Och sen så när min dotter väl sover så blir jag nästan stressad över att så här, nu måste jag njuta av tiden jag har i fred. Inte det märkligt? Nej, det kanske inte är så märkligt. Det är det mänskliga psyket i... Nu. Kom igen. Oj! Du, det var en. Okej, det var väldigt... Wow, rainbow trout. Det var en fin fisk. Det var en stor fisk. Men det var väldigt tydligt hur man fiskade nu. Nu blev jag glad. Nu blev jag glad! Du, vad sägs om att vi pausar där? Första avsnittet utav A Short Hike. Och så ses vi i nästa vecka. Med fortsättningen. Min önskan är bara att jag fick ge dig eskapism en liten stund. Lite lugn och ro. Du fick tänka på någonting annat än alla måsten och alla risker och att tvätta händerna. Men tvätta händerna och var rädd om dig. Tack för att jag fick slösa med din tid en liten stund. Och extra tack såklart till mina medlemmar. Må så gott. Ha en fantastisk kväll. Så ses vi nästa vecka. Det finns mer avsnitt i Barnen och TVn så på kanalen. Kika gärna på dem om du känner att du behöver se någonting mer. Hej då!